För drygt fyra år sedan attackerades och dödades en djurvårdare av vargar på Kolmårdens djurpark. Och Nu åberopar åklagaren en ny bevisning i målet. och Detta i form av filmklipp. Bland annat en 20 år gammal film som visar hur en djurvårdare sparkar på en varg i samband med att en varg betag tag i jackan på en försvarsanställd i samband med ett studiebesök. Det var i juni år 2012 som en 30-årig djurvårdare avled efter att ha omringats och attackerats av vargar på Kolmårdens djurpark när hon var ensam i varghägnet. Händelsen fick stor uppmärksamhet och i januari i år åtalades djurparken och Mats Högren, dåvarande zoologisk chef för arbetsmiljöbrott innefattande vållande till annans död. Båda nekade till brott, men enligt åtalet fanns det en rad säkerhetsåtgärder som varken djurparken eller Höggren fullföljt. och Enligt åtalet var det en medveten risk att låta personal arbeta ensamma i varghägnet. Men nu åberopar alltså kammaråklagare Jan-Olof Andersson ny bevisning i målet. Enligt Borås Tidning rör det sig om ett tre timmar långt filmmaterial. Bland annat ska det innehålla filmsekvensen som släpptes i våras som visar hur en varg går till attack mot en försvarsanställd.